Vi är inne i julveckan, snart så är det V75 varenda dag. I det här programmet går vi igenom V75 på Solvalla. Det är finaler. Först av allt, Peter, vad ska du fira jul någonstans? På Kappgatan, hemma i min bostad. Ja, vad ser du mest fram emot att äta under julen? Ja, jag gillar det mesta. Gör du? Ja, det måste jag säga. Och så jag är allätare. Du är allätare? Ja. Ja, själv så gillar jag sill väldigt mycket och nubbet. Och det. Johan, vad ska du för jul? Jag hade faktiskt en biljett bokat till Frankrike på julafton och eventuellt körde United in där till Nordbonn. Men vi ändrade lite planer så att jag stannar hemma i Halmstad också, hemma hos familjen. Okej, okay, vad händer med biljetten då? Biljetten har jag faktiskt möjlighet att ändra fortfarande, ja, det, för att det var en öppen biljett. För jag bokade den i väldigt god tid om jag skulle åka dit. Ja. Favorit för dig på julbordet? Ja, äter väl det mesta med skinkan. Det är ju liksom det man bara äter på julafton i stort sett, tycker jag, på julen. Så att det ser jag nog mest fram emot. Ja, nästa program kanske vi ska fira countrysponsorna. Två stycken råka segrar. Vann, vet du det, glöggkoppar. Men jag glömde fram glöggen här. Men det får vi ta och dricka någon gång. Då får ni cykla hit, killar. Fan, jag vet inte hur ni ska cykla här ifrån. V75 nu. Nummer 8, Cash Bodda Peter. 5 råka segrar. Jag tyckte de såg jättefin ut senast. Hur kändes hon? Lika fin som hon såg ut. Gjorde hon? Ja, måste jag säga. Så hon är inne i en väldigt fin period i sitt liv. Ja. Efter det loppet då, hur känns hon träningen? Bara bra. Peppa, peppa. Hon verkar ta loppen på bästa vis. Ja. Inga veterinärräkningar där. Så det kommer framgången in och V75-serien avlöser varandra. Spotta nu, det kan man räkna ut att det jublar inte över. Hur pass tidig är hon ändå i det loppet? Ja, hon är ju bra i form. Men nu möter hon ju första gången stor elithästar, högsta klassen. Och dessvärre det spåret gör ju att man får ändå ligga lite lågt nu. Okej, okay. Hur många getingar? 3. Ja. Johan, nummer 9, Unrestricted, också en väldigt trevlig kurva. Verkligen kommit in mycket pengar på sistone. Hur har hon tagit alla de här loppen? Det verkar faktiskt bra. Vi har varit lite hos veterinärerna efter sista starten. Det blir ju lite väl tätt där med Norge-starten efter British Crown-segen. Mm. Men vi hade inte så mycket att välja på. Det finns ju väldigt lite lopp för dem, så att det fick ju chansa och det gick ju nästan vägen i alla fall. Jag tror att de kommer lite bättre i ordning till denna starten nu när de har fått lite längre uppehåll här i alla fall. Och känns fin i jobben, så att jag tror på en bra insats. Nu möter vi första gången några äldre storna. Jag har respekt för 2-3 hästar i loppet här, men där bakom tycker hon är en typisk outsider, så hon får 3 getingar av mig. Mm, 3 på båda hästarna. Vem tror du ändå är första mål av nummer 8, Cash Bodda? Svårt läge, nummer 9, Unrestricted, om man ska göra en rankning på hästarna. Grundkapacitet så har jag väldigt stor respekt för Cash Bodda. Sen är det klart att båda hästarna gör debut i högsta eliten nu. Mm. De har inte varit ute och mött varandra innan heller, så det är lite svårbedömt. Det är lite beroende på vad de får för lopp också, med tanke på att Cash Bodda har ett mycket sämre startspår. Så att ja, grundkapacitetmässigt kanske Cash Bodda ligger lite högre, men annars på startspåret så har ju Anders Strick lite fördel. Låter som att båda får komma med på kupongen. I den andra avdelningen har ni egentligen 3 hästar till start, men det är Pasta Power är struken. Och vi börjar med nummer 2, Bo Kenneth. Så du varnat för honom på sistone. Startat på Jägersro senast var 3. Vad minns du av det loppet? Jo, han satt ju ryggledaren och hade vinstkrafter kvar. Och lika så gången innan när Björn körde han på Mantorp, också ryggledaren och vinstkrafter. Så han har suttit fast 2 gånger. Och ja, det är inget fel på formen. Om man kommer till ledningen nu, han är ju startsnabb. Är du sugen på att köra den positionen eller vill du släppa till någon betrodd häst i loppet? Nummer 3 Elis, nummer 6 Män och Stil exempelvis. Ja, de 2 du nämnde är ju riktigt bra. Mm. Så ja, det hade nog varit bra att ligga i rygg på dem. Det misstänker jag. Men ja, man låser inte säga vid någon fast taktik. Men det kan bli så. Mm. Jättemycket tycker du det är också en 3. Nummer 9, Do You Cash In? Galopp senast, vad är det som hände där? Han galopperade slutsvängen, tappade stilen lite. Det är faktiskt lite åtgärd efter den starten. Hade förtällat på ganska tufft. Tycker han gjort det bra i starterna innan. Och är bra för klassen. Lite frågetecken på formen såklart. Men ett fint utgångsläge. Och som sagt, jag tror inte de springer ifrån den här. Och jag tycker han är en rolig outsider faktiskt. Som vid gardering så kan det vara ett roligt streck. Ja, pratar de här hästarna. Är det några ändringar på dem emot de senaste starterna? Jag kommer köra Du Cash In i vanlig sulky och annars är det inga ändringar. Och jag ger han 3 getingar. Mm, 3 getingar, ett bra betyg, ett jämnt betyg dagen.
Några ändringar på dem? Peter Cashboard eller Bokhandet? Nej. Då går vi vidare. Vi går till den fjärde avdelningen. Har en duo till start här. Du kör nummer 8. Masterglide här där i V75. Tvåa senast. Jag tyckte du såg lite segerfarlig ut. 300 kvar. Hur kändes det i det läget för dig? Jo, han gick ju eget anfall 600-700 meter och gjorde det väldigt bra. Var ju slagen med huvud bara. Så formen är det inget fel på. Utgångsläget nu då? Det är ju inte bra och därav måste man ju ligga lågt också. För som sagt, det är ju täta lopp de här och det är ju stor vingelrisk. Getingbetyget? 3. Ja, fått en del mejl här Johan att ni ska inte sätta så många treor i getingbetyg där. Och tänker man sätta treor här hela tiden. Hur resonerar du när du sätter betyg på hästarna? Alltså V75 är ju väldigt tufft och som de hästar vi har tagit tre på idag, det är väl hästar som vi tycker kan vinna loppet men som kanske inte har optimala förutsättningar eller möter någon väldigt bra häst, och då klart att då minskar vi förhoppningarna till att vinna lite, och mina två kan absolut vinna men måste säkert ha lite flyt på vägen om det ska kunna gå hela vägen hem. Ger man en 4 så tycker jag att man ska ha en bra vinstchans, och ger man en 2 så tror man inte så där jättemycket vinstchans, utan då ska det stämma till väldigt mycket på vägen i så fall. Så att därför är det väl typiskt sådana hästar som skulle kunna vinna med lite flyt av dem vi har på tisdag helt enkelt. En häst som inte behöver flyt för att vinna, redan vunnit V75 och gjort det väldigt bra, nummer 6 Star och Ivy League. Vad har han gjort efter silverpengen på Pegasus? Jo, han bara tränar vanligt i backen på gården och allt ser bra ut med honom, så allting tyder på att han kommer att gå bra igen. Mm. Så jag tränar på som vanligt i backen. Hur lång är backen och hur snabbt kör man där man kör intervaller? Vi kör 500 meters intervaller i 40 tempo. Mm. Man kör inte snabbare än 40 träning alltså? Nej, inte på den träningsbanan, nej. Okej. Bättre att springa snabbt i loppen. Star Ivy League då, getingbetyget, och hur ska vi sätta in dem i den här konkurrensen? Han går bra varje gång och blir det tempo är han lite gynnad också. Så jag ger han en 3 igen och ja, det är två bra silverhästar vi har, men det är ju spår långt ut för båda och så måste det klaffa för att de ska vinna, men det är två fina silverhästar. Ja. Nej, brons är det ju. Precis, brons är det. Det är svårt att hålla koll på de här, men du snackar om silver, du kanske tänkte på Spring Over, snart uppe i guld, den här fina hästen. Här är V75 länge, vunnit i V75, 6, senaste lite grann taktiklopp. Hur var ni egentligen? Nej, det var ingen riktig drag i han och det var det sämsta han har gjort i min träning. Ingen bra dag hade han. Allting känns normalt efteråt, så vi provar igen. Mm. Har ni hittat någon förklaring då att han var blek senast? Nej, egentligen inte. Och enda skillnaden var ju att han gick ju med skor runt om. Om det var det, så vi får ju se nu när han ska gå med skor igen om han är likadan eller det var en tillfällighet förra gången. Så det är det enda tänkbara förklaringen. Mm. Ge till betyget på honom. Jag ger han också en 3, för jag tycker han är en bra silverhäst. Mm. Men ja, en svag 3 får det bli efter förra insatsen. För han känns så fin hemma och man ska inte såga han bara för ett lite sämre lopp. Nej, absolut inte. Jag tror att många hästar kan tänka på nummer 5 Spring Over igen, för jag har stor respekt för nummer 2 Cab Hornline. Nu ska vi fira jul i Halmstad med tillbaka nästa vecka med ett par avsnitt av Untersteiners. Då det är V75 i Halmstad, Örebro, Åbo och så vidare. Så det kommer ett par avsnitt av Untersteiners. Fram till dess får du ha det riktigt bra. Har du en riktigt härligt god jul.